jävlar, det... Fan, slog du med näven eller? Va? Nej, jag gjorde så här. Jaha, fan, det kändes som du bara... Jag är fan bra på att ge smiss. Helvete, ja. Hej och välkomna tillbaka till Jasp Gamer och avsnitt 15 av Project Zero 2 Crimson Butterfly. Ja, det förra var ett jävligt långt avsnitt där vi skrek mycket. Nu ska vi se vart fan vi ska gå. Alltså, jag vill utforska den här delen. Vi letar efter en nyckel, gör vi. Ja, vi har inte hittat den än, nej. Nej, och alltså, jag har inte särskilt bra koll på kartan. Ej, vet du vart vi är? Vi är här där jag ville utforska förut, men inte gjorde. Nej. Jo, men det är bra, för att då utforskar vi det istället. Jag har inte så bra koll på kartan i det här huset som jag hade på kartan i det förra huset. Så vi får se hur det går. Varför är det knäpptyst? Det är för att du ska bli rädd. Det är för att du hör... Jag tänkte, det första jag började göra var att kolla efter en projektor. Bara vänta, är det ingen projektor så är det fan inte bra. Because of Yae, Itsuki has been taken away somewhere. How come? Itsuki did nothing to her. It's all her fault for running away. Vems diary är Crimson Diary? Ingen aning. Alltså, jag är lite trött i fötterna så här, men jag vågar inte ha dem. Jag vågar inte ha dem nere på marken. Det där ser lite igenbommat. Ja, just det. Det är den här korridoren, ja. Det är här vi var. Ja, jag vet, men jag tänkte att det var fler dörrar här. Det där gjorde ett annat ljud och det gör mig nervös. Fast det är för att det var en garderob. Okej, en garderob. Alltså, där steg ja, igen som ett jävla knä. Fuck that. Fuck that, fuck that. Åh, fy fan. Fy fan. Nej, det kommer fan hända någonting. Nej, fuck that. Så, fy fan. Alltså, det här spelet är så jävla... Och det hände ju inte första gången vi gick in. Det här spelet är så jävla bra på att skrämma. Så jävla elakt. Ju längre man spelar, desto fler... saker händer. Ja. Jag gillar verkligen inte hur det här rummet ser ut. Nej, för det... Jag vill fan inte se hur det ser ut där inne. Oh, helvete. Alltså... Vem fan hänger i såna där jävla äckliga drapes? Vad var en filmreel? Kul. Filmreelsen ger mig typ ingenting när vi tittar på dem. Jag bara, jaha. Ja, nej, de providar inte så mycket. Men nej. Vi ska se när vi har alla. Det enda de gör är för att försöka typ trissa upp en ännu mer. Och det behöver jag inte just nu. Nu är vi vid entrancen. Där vi inte har varit förut, alltså. Okej. Tror du man kan... fucking course att fuck någonting händer här. Ja, nej. Fan. Fan. Nej. Åh, du, det är tre villagers inne i fucking huset. Ah, fuck that. Jag älskar det, din jävla det. Käften. Underbart. Åh, fy fan. Vi har massa poäng. Ska vi? Nej, det var range vi skulle ta nästa gång. Det har vi inte tillräckligt till. Nej. Vad var det jag ville göra nu? Det känns som att jag ville göra någonting. Ge upp. Ja, det var det. Ah. Nej, vi tar de här jävla... Nej, de är fan runt den. Alltså, de tre stycken. Jag kan fan inte ta tre stycken. Hur på ett sån här fan? Jävla... Alltså, om du får dem alla samtidigt är det ju trevligt. Ja, om jag kan få alla... Det är bara så jävla svårt att liksom rangea in dem, för de sprider ju ut sig. Triple shot, tagga! Men kolla, de sprider ju verkligen ut. Ja, fan, han går för fan ut i väggen. Ja, jag vet, men... Ja, du, alltså jag är fan trapped. Ja. Det är den starka filmen jag håller på att släsa. Ja, helvete. Jag måste ju ta mig förbi nu. Ja. Den som är där... Vart är jag nu? Nu springer jag rätt igenom dem. Japp, men de tog det inte. Nej, det gjorde de faktiskt inte.
Där, nu jävlar. Den tredje. Där, du har det till vänster. Ja, jag vet. Men det är nog den enkla. Ja, det är det. Eller nej, det är en annan, men... Ja, han har en fucking krok. Ja, vad fan är det för en jävla fiskar? I guess. Kom igen, gör något då! Nu gör han något. Nej, de sprider bara ut sig. Ja, de sprider fan bara ut sig. Okej, jag springer igen. Jag springer nu medan de är fotade. Fan också. Nej, double shot. Ja, fast... där. Nu jävlar. Fick jävlar. Det. Helvete. Ja. Zero shot. Ja, nu kommer vi kunna uppgradera i alla fall efter det här. Men fan, Anton, det är fortfarande ur sig. Alltså. Ja, de vet ju att du tar dem fan alla tre på en gång. Klart ja. Fan att de sprider sig. Alltså, nu har jag en triple shot igen. En dog. Tacka. Jag borde ha fått på hand där, men nej. Det går fan bra nu. Ja. Ja, vi tar dem bara. Fast det är den starka jävla filmen jag använder fortfarande. Jag borde ta honom. Nej, det, han håller på. Det här är den enkla. Nu har du fan inte koll på vart den andra är. Men det är ingen kvar. Åh jävlar, han trodde inte hans jävla spjut var så jävla långt. Ja, nu fick han. Är det inte en kvar menar du? Nej. För först tog jag en, sen tog jag en till. Aha. Nu har vi inget kvar av de där jävla... Är du säker? Bilderna, kolla här. Ja, 12 nej. Har vi kvar av dem. Okej. Okay. De har vi kvar skitmånga, så att nu får vi använda dem i fortsättningen. Nej, jag lovar. Ja, okej. Okay. Fine. Nu ska vi se vad som händer om det går att... gå ut. Komma ut härifrån. Det går ändå inte. Nej. Är det här dörren är? Ja. Ja, det var det. En chatt. Ja, den är chatt med boards. Vad fan försökte hon ens öppna den för? För hon är korkad. Grejen är att boardsen är fan på insidan. Ja. Vad fan försökte de skydda sig från? Ja. Det är jävla ljudet samtidigt som liksom... Men då vet vi att vi är på rätt spår. Men vart fan vi ska nu, det är en annan historia. Vi letar fortfarande efter nyckeln. Ja, vi letar efter nyckeln, så att vi måste bara kolla i alla rum typ. Hon måste frysa röven av sig. Hon har fan inte mycket kläder på sig. Har vi varit i den dörren? Var det inte den vi kom från? Det var det nog. Det var det. Ja, för här är trappan. Ja, det var härifrån du kom. Ja, men... Då kan vi gå tillbaka här, för här har vi nog inte utforskat ska allting. Ska inte spara en gång också? Det kan vi göra faktiskt. Ja. Har jag dött någonting? Behöver jag en herbal? Ja, det behöver jag. Då tar vi den först. Ja, vi har 20 stycken, så att... Ja, det här blir ju ett sånt avsnitt där vi bara typ går och famlar i blindo, men... Ja. Oh, nice. Tagga. Men har vi tur så kommer vi kanske till liksom... Vad fan är det här för musik? Otäck musik. Det är ingen musik, det är fan jävla vind. Ja... Det är, men bakgrunds... Men... Bakgrunds... surround... Nej, jag vet fan vad man säger. Där. Det är ett fönster här, alltså. Boards has been nailed. Ja, vad fan... Där är jag till. Där ja, är där är en dörr. Har vi varit där? Jo, det har vi. Här har vi varit. Ja, här har vi varit. Det är det här rummet. Det är det här äckliga rummet. Vart ja, vänta, det är något som lyser där. Var? Gå tillbaka i skåpet. Där. Rakt framför dig. Där, där. Det lyser för fan. Ja, men det är en stone mirror. Ja, just det, fan. Nu är det nog dags att kolla på kartan.
Men jag vill inte stå i det rummet och göra det. Men va? Har vi fått någon hint om vart nyckeln är? Nej. Det här var en trans, ja. Ja, det var där vi var. Där, där är en dörr. Storeroom. Sliding screen room. Det är dit vi ska alltså. Large storeroom. Vart fan är det någonstans då? Okej, okay, så vi ska bakåt tillbaka. Vänta, det var fan där vi var, eller hur? Mm. Alltså, det här jävla ljudet. Ah, nej, okej, okay, men vi ska hit då. Vad fan är det där? Jaha. Det är den. Men då nu kan vi titta kolla på filmrullen. Slå igång rullen då. Nu ska vi se. Vi har ett. Två. Var det tre? Fem. Fyra. Fem. Sju. Okej. Okay, jag tror det var två som vi fick nu. Aha. Eller var det? Nej, var det fem? Jag kommer inte ihåg. Nej, den här har vi inte sett. Den har vi inte sett. Då var det den. Jo, men den här har vi väl fan sett. Har vi? Vi får se. Jo, den har ju fan sett. Den har fan sett. Oj. Fan vad du ska... Jo, så. Det har vi sett. Då var det fem, va? Jag tror det. Det är precis efter allting gick åt helvete. Ja. Ja, fy fan. Åh, fy fan. Jag vet inte fan hur den liksom kan vara filmad så här, men inte jag heller. Var inte det här den första vi såg? Var det? Nej, det tror jag inte. Jo, den här har vi sett. Nu swappar jag. Kan det vara ett då? Ta den första då. Hur fan kan han swappa medan den rullar? Ja, vad fan är det här för jävla pro... Nej, okej, det här har vi nog inte sett kanske. Nej, jag tror inte det. Jag känner inte igen det. Helvete, vad äckligt dock. Ja. Shit. Alltså, det, ja, de här är bara... Eller, jo, den här har vi sett. Men vad fan? Det här var den första. Vilken är det då? Swap, är det tre? Ja, den där. Jo, tre kanske det var. Det var ett ojämnt tal, tror jag. Nej, jag vet fan inte längre. Jo, det här har vi också sett. Den här har vi också sett. Ja. Fyra vet jag att vi har sett, alltså. Men är det sju då? Jag tar sjuan då. Annars så typ... Nej, det är ju den. Vi skiter i det då. Nej, jag vill... Take film. Så. Nu har jag tappat... Kul om det var fyra. Kollen på vart det var vi skulle gå. Jo, men vi ska ut där och sen nästa där. Fast var inte den låst? Nej. Så varför svajar den där i vinden i alla såna här? Den var låst. Den är låst, ja. Fan också. Okej, då är det kanske på nästa våning. Så om vi går upp då. Mm. Damn, fan vad den fuckar. Jag kan inte... Där är en till dörr. Ja, där har vi en dörr. Sliding screen room, så är det en dörr. Staircase. Det här går ju fan rätt ut i andra rum. Och där är fan... Okej, okay, vi ska upp i alla fall. Ja, vi ska nog upp för trappjävel. Men vi måste typ gå upp för en trappa för att fatta vart fan vi är. För ja. Kartan är fan konstig. Ja, för kan han inte sett vis... Ja. Går upp liksom bara, ah, här kommer du hamna. Det hade ju varit för enkelt. Ja, vi hamnar där alltså. Ja, vi hamnar där. Men då skulle det ju vara en dörr direkt där. Ja. Ja, en dörr där som inte vi har öppnat. Ja. Men den var kanske låst, men vi får ju se. Jag gillar inte när musiken blir sån här heller. Men det här är ju från första spelet typ. Ja, men jag gillar.
Du tror jag gillar det för det. Ja, du tar en annan. Men vänta, för att nu är vi här. Den har vi varit inne i, ja. Ja. Men hur fan kommer vi? Ja, vi måste ta en annan trappa upp. Det finns ingen väg här. Nej, okay. Den är bara vägg i vägg. Undrar vilken trappa det kan vara då. Kan det vara den där stora äckliga trappan? Kan det vara den fistiga trappan? Ja, som antagligen kommer skrämma skiten ut ur oss den här gången. Nu kommer de ju komma. Så det är något med den där brunnen, alltså, jag lovar. Nej, men det var ju länge sedan det spånade ett spöke. Varför är du som varför du är? Varför är du som du är? Jag borde så här modda det här spelet så att de faktiskt ser ut som oss. Bara ändra avatarernas utseende. Oh fuck, såg du den skuggan där? Nej. Det gjorde jag faktiskt inte. Jag har ingen aning om vart jag är på väg faktiskt. Har vi varit här inne? Det har vi. Sluta vifta omkring så där. Du gör mig nervös. Du ska fan. Nej. Alltså, där kommer ett face, du vet. Du hade fan skrik. Jag hade fan skrikit så jävla högt. Ja, men det är hit vi ska. Det är in här. Det är faktiskt helt rätt ute. Ja. Så, den jävla loading timen, alltså. Okej, men då sparar vi igen på exakt samma ställe. Så att vi har inte åstadkommit särskilt mycket sen avsnittet började. Vi har sparat här 2 gånger. Men ja, vi kan ju inte kalla det ett avsnitt förrän vi har gjort någonting. Va? Verkligen ett helt avsnitt där vi inte har gjort några framsteg överhuvudtaget. Ja. Vi kan kalla det för The Skippable Episode. Nej, vi måste springa upp först så ser vi vart vi är. Men det är inte den trappan faktiskt som jag tänkte på. Det är inte den fistiga trappan. Nej, det är det faktiskt inte. Vad händer med den fistiga trappan? Ja, den skiter vi. Vi vill inte gå till den fistiga trappan. Så att den dagen jag bygger mitt drömhus ska jag säga så här till arkitekten. Bara, ja, och här vill jag ha en fistig trappa. Alltså, kolla här. Det finns en massa jävla ställen att gå till. Det här vet jag vad det är. Det är gången till... är jag rätt säker på. Det måste vara bron här. Okej. Okay. Så den behöver vi, kan vi ignorera. Så dit behöver vi faktiskt, tack och lov, inte gå. Men här i slutet på den här borde det vara att vi bara kan gå in på sidan där. Ja, det är ett jävla hål där. Ja. Så det är här. Ja. Så vi fan för att bo i ett sånt här hus. Ja, vi gick fan aldrig. Det var fan en hel korridor här som vi inte gick till. Jag gillar inte när det är wow. Jag ville bara se om det var... Jag tyckte det var så här någon som andades nära mina... Men vad fan? Var det ett hål? Det ledde till en tom korridor. Ja. Okej, okay, men då går vi in här. Här är också ett hål. Ja. Den här korridoren är fan en fälla. Ja, alltså... Fattar hur jävla stort det här... Men vänta, det är ju ett hål för att det är ett rum här. Snälla, var en nyckel för fan. Nej, en diary. Oh, the day after the ceremony, my brother Itsuki came back alone. Va? Det här jävla ljud. Oh, fy fan, his black hair was white. Where has my other brother Mutsuki since Mutsuki disappeared, Itsuki doesn't want to talk. He's still nice to me, but his eyes are always sad. What happened on the day of the ceremony? Varför, hur fan blev det? Vitt, ja. Vitt. Itsuki gave me a bell. Då var det ju fan Itsuki. My eyes are not too good. The bell will tell him if I go near a dangerous place.
Itsuki said he will always come when he hears the bell. He said even if I'm hiding away and crying, he will find me. Okej. Okay. Okej. Okay. Alltså det jävla ljudet som var där. Jag klarar fan det. Det är så jävla läskigt det här. Ja. Ska aldrig spela skräckspel igen. Avsnittet är hit men inte längre. Tyvärr, vi klarar fan inte det här spelet. Nej. Fan. Nu ska vi se vad som finns. Det är ju någonting under oss. Det är ett spöke, det kommer vara hon igen. Ja, en herbo. Jag vill inte bli fistad underifrån. Alltså, nej, vi... Åh, fiff. Hör du det? Det är den där jävla bjällran ju. Det är den som de skrev, som det stod om i det där boken. Åh, fy fan. Alltså, och man måste gå ner också. Fuck this. Alltså, vi gör så här. Vi tar det här fucking spöket nu. Sen nästa gång vi kommer till ett ställe där man kan spara, då sparar vi och så är det ett avsnitt. Och sen får vi fan göra till, för jag klarar fan inte. Nej. Alltså mina nerver. Ja, nej, det är bara att göra. Nu jävlar, nu ska vi. Här, det är här. Fan. Åh, nej. Åh, fy fan. Nej. Nej. Vart fan är rum och roller av Valde? Åh, fy fan, det här kommer typ ploppa upp där. Nej, ge mig en av dem åtminstone. Ja, men du tog den inte. Jävlar! Hon alltså, jag tittade fan bort, men hon kollade in och så satt hon där. Ögonblicket jag tittade upp, så hände det. Åh, fy fan. Åh, fy fan. Nej, jag hatade det. Det var ju så jävla uppenbart, men... Ja, det var det. Åh, fy fan. Jag tar henne för fan. Nu har jag slowat henne. Men det var så jävla snyggt alltså. De byggde upp det med den där fucking bjällan. Alltså, kom igen då. Nej. Nej, det, nu slutade effekten också. Fast jag tog fan damage. Hon är där. Hon är här, åt höger. Hon är i väggen. Ja, det är hon. Vänta, hon flyttar på sig dock. Nej, hon är här. Hon är här. Där. Nej, fan, jag var försiktig. Nej, hon är där. Men vad fan, inte det här nu igen. Ja, det är det här, och nu är vi i en jävla korridor. Ja, och det är fortfarande mörkt. Alltså, jag har ingen aning om vart jag ska röra mig någonstans. Åh, fy fan, nej. Usch. Alltså, är det inte mörkt och äckligt nog som det är? Varför gör de så här? Åh, jävlar. Det är en vägg. Ja, du, nu... Nu tändes det fan. Stopp där. Ja, tagga. Det hjälpte fan. Ja. Jag trodde det inte skulle gå eftersom det var en jävla vägg i vägen. Nu om där. Åh, jävlar. Ja, du fick henne. Det där var fan... Both inside and outside are pitch black. Nobody's in the house, but I feel a presence. Itsuki, help me. I'm so scared. I can't get out of the closet. Help me, Itsuki. Stanna i det closet, för fan. Det är därför de släcker lamporna. Det är det jag också tycker. De har så jävla bra så här spöken, för att alla har ett typ tema liksom. En är drunknad, då simmar hon omkring och man hör det här jävla bubblandet. Hon blev instängd i en jävla klaset. Så det är mörkt och ja, det var det. Det var fistigt. Ja, jag är fistad. Nu ska vi se vilka mer ställen vi har kvar på mappen. Jag har fortfarande inte fått någon nyckel. Här har vi fan mycket. Okay. För nu är det den dörren. Och
den dörren. Mm, okay. Och den dörren där borta. Ja, fista på. Alltså, jag misstänker att nyckeln är typ något av det sista. Den var kanske låst. Ja, det är den. Där är hon, ja. Där är hon. Ah, den fistiga trappan. Nu kommer vi till den fistiga trappan, ja. Jag ska kolla mappen igen, jag ska vara noggrann. Men, alltså, här är ju om vi går ner för den fistiga trappan. Ja, det ska vi inte men göra. Där borta finns en dörr. Och just det, dit kan vi inte komma. Nej, vi måste ner i den fistiga trappan för att komma upp hit, ja. Det var ju där vi var. Eller nej, det var fan där vi var från början. Nej, men ta den där då. Okej, då måste det vara inne i det rummet här. Alltså. Var inte den dörren också låst? Det var den säkert. Nej, det var den inte. Här är ett nytt rum. Jag vill inte veta vad som finns här. Åh, fri bubblan. Håll käften. Fuck you. Hon är in där. Det är fan ingenting här. Nej. Vad står det? Vad står det? Vad står det? Help me. Står det? Help me. Ja. Åh, fy fan. Åh, fy fan. Hon har suttit och skrivit det här. Det är fan klasseten hon var instängd i. Vi går härifrån. Men nu kommer hon kommer ju komma hända igen. Alltså tyvärr, men det finns bara en sak kvar att göra. Och det är att gå ner i den fistiga trappan och bli fistad. Fast vänta, här är ju fan. Där är ju fan öppet. Ja. Det är ett hål där också. Ja, kolla, det är fan ett hål här. Ja, do it. Kan man gå hit? Nej. Nej, det går inte. Okej, då är det rakt fram. Ja, ah, där är fan den dörren. Fan. Oh. Alltså när man inte ser vart det är man är på väg. Nu har vi öppnat den dörren, ja. Så nu har vi skapat den här connectionen. Nu har vi gjort det lite lättare att komma. Men saken är... Nej, det är den fistiga trappan. Ja, vi får ta den. Ja, nu får vi ta den fistiga trappan. Åh, fy fan. Ja, jag säger ju det varenda jävla gång. Hon kommer nu. Det är lika bra att vara beredd på det. Race for it. Alltså, jag kommer... Egentligen så är ju inte spöket så svårt. Nej, det är bara själva... Nej. Fan också. Vart fan ska vi någonstans då? Så då har vi... Nu är vi ner igen. Vart fan var trappan? Ja, trappan var där. Ja. Ja, ja. Jag har fan ingen aning om vart vi ska. Nej. Där är en dörr. Den var låst. Den var låst, ja. Tror jag. Ja, nej, vart fan ska vi då? Är det dags att googla? Ja, alltså... Eftersom vi måste spela klart idag... Ja... Måste. Vi vill ju gärna få klart idag. Jag vill få klart idag, ja. Vi springer till det där sparstället där. Och så, ja. Gör vi slut på avsnittet här. Ja, låter som en bra idé. Och så ser vi om vi blir fistade av någonting. På vägen. Jävlar, jag trodde vi blev det, men... Är det här? Där en garderob? Nej. Jo, det är en garderob som... Inte går rätt. Åh, helvete. Ja, du, men hit ska vi då. Ja, då är vi på rätt väg. Då ska vi hit nu. Åh, mamma mia, pappa, det är pizzeria. Fast då undrar jag, det här är den låsta dörren, va? Nu? Men det kommer komma ett spöke någonstans. Åh, fy fan. Nu är vi här det igen. Det här jävla rummet. Varför skulle vi hit? Vi har ju redan varit här. Nu kommer vi tillbaka till entransen. Ja, vad fan? Varför leder hon oss hit? Kolla under gröna tygerna först. Jag vet att det är obehagligt, men vi kollar ändå. Ingenting här. Nej.
Nej. Det finns fan ingenting här. Nej, det är ingenting där. Ja, ja. Men gå till the entrance igen då. Igen. Jag kanske har tyckt upp något nytt där nu. Ja, vi får se. Har det hänt något? Jo, vi har ju sett henne efter att vi gick till entrancen första gången. Men jag liksom kan inte riktigt tänka mig att någonting skulle ha hänt här eftersom... Det är ju lite burigt där. Kan man inte gå in där bakom? Vänta, här? Ja. Det kan man fan. Ja. Ah. Vad fan, här har vi inte varit. Här har vi inte varit. Stonemirror. Säger Stonemirror. Jävlar vad vi har hittat många sådana ändå. Ja, som inte använt. Men jag ville ha en key. Ja, vart fan är nyckeln då? Var det in i den? Det var ju in i den dörren hon sprang. Det kan inte ha varit något annat. Ja, det var härifrån vi kom. Okej, är då var det inget. Ja, det är där Gringy. Nej, då vet du fan. Eller vänta, är det någonting här på den väggen? Här? Nej. Nej. Och det är ingenting i den? Nej. Alltså... Det sista som hände där, det var ju de där, om du går in där så var det de där kopparna som rörde sig. Ja, just det. Det är om vi kanske måste utsätta oss. Och fan, jag trodde det var någonting där. De där jävla kopparna. De jävla kopparna. Och här var ju den. Gå till kopparna då. Ja, nu får vi gå till kopparna. Jag tror inte de rör sig längre. Nej. Det var en grej som bara triggades en gång. Och det var bara för att skrämma skiten ur. Oh, du. Det var nice. Bara film. Bara för att skrämma skiten ur oss. Nej, jag måste pissa snart. Ja, jag också. Vänta. Kolla mappen igen. Där nere sparet. Du ska till höger. Ja, jag vill bara se, vad var det i det här rummet? En låst garderob. Just det. Ska jag hit? Vänta, det är visserligen något. Jag går tillbaka till det rummet. Ja. Till höger så är det ju en sån där... Går du gå bakom den? Okej. Okay. Nej, det går inte att gå bakom den. Oh, fy fan. Nej. Vad fan är det för något? Fuck that. Men här då? Vänta. Nej, det går inte att gå in. Gör inte så. Det var inte meningen. Jag tryckte på fel knapp. Var det hit vi skulle? Vänster. Nej. Där vill jag för fan inte spara. Där är spara. Den dörren. Den? Ja. Där? Ja, jag var inte den ledde. Ledde inte den till spara. Kanske gjorde. Till vänster. Ja. Åh, oh, tack och lov. Ja, det, och då är det fjärde gången vi pausar här. Vi har inte kommit så jävla långt, men vi hittade ju henne. Ja. Det händer ju lite saker i alla fall, men fan inte mycket. Usch, jag mår fan dåligt av det här. Ja, jag gör också det. Ja. Ja, det var ett avsnitt. Vi kom inte så jävla långt. Vad är det här avsnitt? Var det här avsnitt 15? Jag har fan ingen aning längre. Jag tror det. Ja. Eller var det 16? Nej, det var 15. Ja. Glöm inte, likea, prenumerera och klicka på klockan om ni vill bli notifierade. I nästa avsnitt så kommer vi förmodligen, förhoppningsvis i alla fall, klara ut det här kapitlet. Och sen har vi bara kapitel 8 kvar. Eller hur? Ja. Ja. Det ska bli kul. Det ska bli jävligt kul, ja. Ja. Hej då. Hej då.